morgon. Idag så är det måndag. Och jag har varit vaken ett tag. Jag sitter och syr på en alpacka. Men idag så blir det inget jobb för mig. För att jag ska vara med någon jag inte känner. Och då blir det jättesvårt att jobba igen. Så det blir inget jobb för mig idag och inte imorgon. Så jag ska bara vara hemma då. Och nu när jag satt och sydde så kom jag på att många av er vill ändå typ se en sån här dag när jag bara är hemma. Jag tänker aldrig på att man vill se det, men många har önskat det. Så jag tänkte att då kör vi en vlogg idag så får ni vara med när jag är hemma en hel dag och se vad jag gör. Men helst av allt hade jag ju velat vara på jobbet, men alltså jag önskar bara att de slutade göra så här. För det blir jättejobbigt när man inte liksom kan jobba varje dag. Men de säger ju att de gör det för mitt bästa och att det är så här jag kommer lära känna människor. Jag vet inte riktigt hur de tänker. Hur jag ska lära känna människor. Eftersom att jag inte kommer till jobbet när det är någon jag inte känner. För alltså, ska jag lära känna en människa så vill jag ju ha en trygg människa med mig. Men så tänkte inte de, tror jag. Så vi får väl se. Men nu ska jag fortsätta sy på min alpacka. Nu så hade personalen kommit upp och jag har tagit på mig, fixat håret, ätit frukost och vi har tagit på så här solkräm för att jag var ju på kupp i lördags och jag brände mig typ här så jag har lite ont men inte så mycket längre och en annan gång så brände jag mig här på axlarna. Så nu har vi tagit på solkräm. Men nu ska jag fortsätta sy på alpackan. För jag tänkte försöka göra färdigt den. Och nu skulle jag i alla fall vara inne för att de ska byta så här. Så att de personalen som varit här i natt, alltså igår och i natt, ska gå hem och så ska det komma hit nya. Så jag får vara inne en liten stund till, jag vet inte hur länge, det märker vi. Men sen kan jag gå ut. Men jag tänker att jag ska fortsätta sy. Hello, är du på boendet? Ja. Har du inte skola idag eller den börjar inte än? Den börjar inte än. Aha. Vi kom dit väldigt tidigt idag då. Ja, vi brukar alltid komma hit tidigt, så jag brukar. Jag kan ställa dig så. Ah. Har ni plockat sommarkläder? Ja! Jag ser det! Wow! Och jag ser på alpacka. Men var det en bra dag annars då, eller? Ja, vi hade skitbra igår. Lördagen var ju också skitbra. Fotbollen. Alltså, jag vet inte om du ser mitt ansikte. Vänta. Det är solbränt. Jag ser det. Mitt ansikte. Nej, vi har smörjt in mig idag i alla fall. Ja. Nu så har jag typ sitt färdigt hela alpackan. Så nu ska den bara fyllas och så. Och jag har pratat med Julia samtidigt. Men nu när alpackan var färdig och Julia inte kunde prata med för hon skulle till skolan. Så tänkte jag att jag ska ut och hoppa studsmatta. Stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame.
strength and my hands start shaking. All of the time when you're around me, but this time, this time, girl, I know. Starts racing, but I don't know if I like this. Chasing and playing and waiting around, it's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me, but this time, this time. Länge. För först var jag på studsmattan och ja, jag var där jättelänge. Sen tog jag på min solhatt för att ja, jag skulle det. För att jag bränner mig väldigt lätt här uppe. Och det har hänt några gånger och det gör jättejätteont, så jag skulle ta på solhatten. Så jag gjorde det och sen gick jag till lekplatsen och har varit där typ tills nu. Så jag har varit ute väldigt, väldigt länge. Men nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Om jag ska göra en till alpaka. Jag ska göra en grå. Kanske. Jag hann klippa ut hela alpackan i alla fall, och öron och allting. Men vi har inte hunnit stryka, för att när jag var klar med det så ropade de att det var dags för mat. Så jag var nere och ätit. Det blev plättar. Det är gott. Men nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra, för vi skulle stryka, men de behöver hjälpa de andra lite nu. Med lite olika saker. Så jag skulle vänta ett tag på mitt rum och sen skulle vi stryka. Nu så har vi äntligen strykit. Så nu ska jag bara klippa ut den. Det är mycket klippande innan man kan sy. Först är det klippa, stryka, klippa. Nu så har jag tagit på pyjamas och ja, jag har tagit min medicin och snart så ska jag i säng. Men nu har ni i alla fall fått vara med en dag här på villan när jag bara varit hemma och inte på jobbet. Och ja, det har inte hänt så mycket. Jag har varit ute väldigt mycket och lekit. Jag har suttit här inne och sytt alpackor och ja, ätit lite. Det är typ det som har hänt.
Men jag hoppas ändå att ni tyckte att det har varit roligt. Så ni får jättegärna klicka på tummen upp och kommentera gärna om det är någonting, eller ja, kommentera vad ni vill se för videos, eller om ni har någon idé till någon video och ni gärna vill se, eller ja, kommentera vad ni vill, dela och prenumerera, så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då.